Nu får ni en till kluring. Vad tror ni händer i den här situationen? Det är svart drag och frågan är det schackmatt? Ni får tänka lite. Svaret är nej. Det är alltså inte schackmatt för svart. Och vit har inte vunnit. Men frågan är då, vart ska svart gå? Svart har bara en pjäs kvar och det är kungen. Och kungen kan inte röra på sig för alla rutor den kan gå på är röda. Alltså varje ruta den vill ställa sig på går inte för att det är schack då. Och man får inte ställa sig själv i schack. Det här betyder att ingen har vunnit. Det kallas för patt och är remi. Det är alltså oavgjort